Killevippen, tjena, hallå och välkomna till Sveaklockers testlab. Vi fortsätter att hugga oss fram genom grafikkortsdjungeln här i spåren efter vårens stora lanseringar. Och turen har kommit till det här. Det är GeForce GTX 680 i MSI:s tappning med deras Twin Frozen-kylare som vi har kikat på innan och har ett genuint gott intryck av. Så det ska bli kul att titta närmare på det här. Så häng med så packar vi upp kortet, kollar vad som finns i kartongen och tar oss vidare helt enkelt. Och vi börjar med att kika på tillbehören som MSI skickar med. Så handlar det om två stycken sådana här adaptrar från dubbla Molex till 6-pins PCI Express. Det följer med en snabbstartsguide för att komma igång snabbt och lätt. En ytterligare adapter från DVI till VGA. Skiva med mjukvaran Afterburner och drivrutiner. Som vanligt rekommenderar vi att kika på nätet där det nästan säkert finns nyare varianter. Och även då en manual där bland annat står man packar upp grafikkortet för den som inte kan lista ut det på egen hand. Hur man då ska överhuvudtaget komma åt manualen, men det är en annan fråga. Vi lägger bort detta och plockar istället in grafikkorten lite mer i bild här. När vi lägger MSI:s GTX 680 bredvid referensmodellen ser vi att de har ungefär samma storlek. Den stora skillnaden är dock hur kylningen fungerar. MSI:s Twin Frozen-kylare, Twin Frozen 3 i det här fallet, har dubbla 8 mm fläktar som blåser ner över den här kylflänsen här och som sitter under aluminium med då värmeledningsrör som lyfter ut värmen från GPUn i mitten här och forslar ut den i hela flänsen så fläktarna kommer åt på ett bra sätt. Kikar vi här så finns det dubbla DVI, det finns HDMI och DisplayPort, vilket råkar vara precis samma som på Nvidias referensmodell. Och det är inte så konstigt. Vänder vi på de här två korten så ser vi att även om det är en annan färg på PCB:n till MSI-kortet så är de här två grafikkorten väldigt lika. Det handlar om referensbrädan i princip rakt av till MSI-kortet och det kommer vi synas lite tydligare sen då när vi skruvar upp det här och spanar om det finns några skillnader. Och det är faktiskt det vi ska ge oss på precis nu. Vi hämtar skruvmejseln och bryter oss in i det här kortet. Så där mina damer och herrar, då har skruvmejseln fått göra sitt och det är dags att kika lite närmare på hur grafikkortet ser ut på insidan. Vi börjar med själva kylaren, den är i två delar. Här har vi aluminiumflänsen, ganska rejält tilltagen och värmen sprids ut till den med hjälp av 5 stycken värmeledningsrör. 2 lite tjockare varianter som sitter här i kanterna och går längst ut och sen 3 lite tunnare varianter som är utportionerade här. Och sen då så sitter de här två fläktarna på andra sidan, de blåser rakt igenom flänsen och trycker ut värmen helt enkelt. Själva plattan som har kontakt med GPUn är väl tilltagen. Vi har sett på tidigare modeller att den har varit ganska skuren efter precis hur GPUn ser ut. Det är inte fallet här utan här är det en rejäl platta som har bra kontakt, inget att säga om. Andra delen av kylaren är den här plattan som har kontakt med, som synes här, grafikminnet och även med spänningsdelen av grafikkortet för att hjälpa till att hålla temperaturen nere där och sprida ut värmen lite mer. Och då när de här fläktarna blåser rakt igenom flänsen så kommer de blåsa ner på andra sidan av den här och helt enkelt blåsa bort värmen en del, vilket är trevligt. En bonus här är även att den här skruvas fast lite här och där i grafikkortet och därmed är lite extra stadga. Och det kan ju vara bra om man till exempel ska transportera datorn. Jag skickar ut de här i bild till min kameraoperatör och så plockar vi istället in själva grafikkortet lite mer i bild. Som vi misstänkte när vi tittade på baksidan handlar det om Nvidias referensdesign av GTX 680 ganska så rakt av. Det är en annan färg på PCB:n och MSI tillverkar den på något annat ställe helt enkelt. Men annars så skiljer någon enstaka komponent här och där. Inte några speciellt signifikanta skillnader alltså. Det är strömförsörjning i 4+2 faser, precis som referensmodellen. Det sitter 2 GB GDDR5-minne från Hynix runt GPUn här. Också det är precis som referensmodellen. Och strömförsörjningen sker i 6+6-pins PCI Express i Nvidias den här tonkonfigurationen här som vissa älskar, jag avskyr. Så det är också precis som referensdesignen det. Vi skruvar helt enkelt ihop det här kortet igen och rör oss lite mot sammanfattning. Går igenom lite specifikationer, prestanda, överklockning och alla de godsakerna. Sådär, MSI:s GeForce GTX 680 Twin Frozen eller Twin Frozen 3 beroende på vilken etikett man tittar på kartongen. Det här kortet kommer överklockat från fabrik. Nvidias referensvariant jobbar i 1006 MHz som grundfrekvens. Det här jobbar i 1059 MHz.
Grundturbofrekvensen på Nvidias kort ligger på 1059 MHz. Det här ligger på 1124 MHz. Det ger givetvis en liten prestandafördel och det här kortet klockar in en bit över referensvarianten men under Asus DC2-variant som vi har tittat på tidigare, toppmodellen där. Överklockningsmässigt, när man trycker upp det här kortet så går det högre än referensvarianten men ändå inte riktigt så högt som vi kanske hade velat se. Antagligen så har det att göra med att MSI har valt att använda i stort sett referenskretskortet och det har vissa begränsningar, till exempel lite klenare strömförsörjning jämfört med till exempel då Asus DC2-kort som kom betydligt högre. Det vi landade på i alla fall som högsta turboläge var 1323 MHz. Det kan jämföras med 1345 MHz för Asus-kortet, vilket är, det är lite högre helt enkelt. Även minnet på det här kortet kom inte riktigt så högt som vi hade önskat. Vi landade på ungefär 6,9 GHz och Asus-kortet nådde vi 7 GHz och referensmodellen så nådde vi hela 7,1 GHz. Så trots att det här har faktiskt kylning på minneskretsarna, vilket Asus-kortet saknar, så hänger det inte riktigt med. Det blir lite artefakter efter det och det är inte så trevligt helt enkelt. Om vi lämnar överklockningen istället och koncentrerar oss på själva kylaren så där är det i princip bara rosor hela vägen. Utan belastning, alltså vid vila, så är det extremt tyst. Den är den absolut tystaste kylaren vi någonsin har haft inne här och mätt upp. Och det är väldigt trevligt. I princip så hör man ingen skillnad om man stänger av eller sätter på fläktarna på det här kortet. Den är väldigt, väldigt tyst. När man sätter fläktarna i högsta hastighet låter det en hel del, men där kommer de sällan upp, utan istället då vid normal belastning, alltså när vi låter kortet stå och tugga med full belastning ganska länge, så är det fortfarande extremt tyst. Det är i samma region som Asus massiva DC2-kylare och det gäller även temperaturerna som är på samma nivå. Så det är mycket bra jobb av MSI att lyckas med det, trots att den här kylen bara tar upp 2 stycken kortplatser mot 3 stycken kortplatser för Asus-varianten. Värt att nämna dock är att det här kortet lider lite av coil whine, något som vi inte såg med Asus-varianten men som vi däremot känner igen från Nvidias referensmodell. Det är inte det här högt pitchade ljudet som nästan skär i öronen, utan det är mer som ett litet rasslande på något sätt kan man säga. Svårt att förklara, men det finns där i alla fall. Jag skulle tro att det dämpas bort av de flesta chassier nu, blir i princip ohörbart, men det är ändå värt att notera att det faktiskt existerar. Ska vi koncentrera oss på prislapparna lite så kostar det här kortet ungefär 4800 kronor när jag kikade precis innan här. Det är några hundralappar över de billigaste referensmodellerna som ligger runt 4500 kronor. Någon och några hundralappar under Asus-varianten då, som är den vi har testat innan, som finns runt 4900-5000 kronor för det. Icke-toppvarianten och runt 5000 och över 5000 då för den här fabriksöverklockade toppmodellen. Och det kan vi ändå säga att det är en ganska bra placering av det här kortet. Du betalar några hundralappar extra, får den här, visserligen fortfarande referenskretskortet, men fortfarande den här betydligt mer kompetenta kylaren. Så egentligen finns det inget annat att göra än att säga att MSI's GeForce GTX 680 Twin Frozer är en utmärkt produkt.